Emil, ny tung förlust en gång på hemmaplan med 3-6. Tankar om den här kvällen? Bra första period. Vi får en liten boost av döda. Femmande direkt och även eller 3-5. Så kom in. Ja, en bra period. Anton, vi kan ju säkert upp något till. Sen får de väl 1-1 i andra och då tappar vi tålamodet totalt och de får kontra in lite puckar på oss och det kostar matchen. Om vi ser på sättet där som matchbilden som uppstår efter 1-4 underläget, så tycker jag att resterande match ter sig. Det är ganska svårt att analysera. De är ju alltid spelar hem matchen och vi får lite mer puck, så att det är lätt att säga kanske att man skapar mer, lite mer framåt då. Men det är, som jag säger, svårt att analysera då. De tar inga risker och vi får lite mer puck, så att jag lägger ingen större värdering i det, utan man får analysera det som hände fram till 4-1 och sen vi försöker ju tredje, men ja, vi når inte hela vägen fram. Stor besvikelse såklart, förstår jag, går att sätta ord på känslan så här efter. Nej, utan vi fokuserar på att vinna nästa match här direkt och sätta lite press på dem, och det är det enda som går runt i vårt huvud just nu. Vi kollar på publikstödet ikväll, fantastiskt tifo och fin inramning. Har du något att säga till supporterna? Nej, men vi är bortskämda, vi har varit bortskämda i länge nu och man vill ju helst se tillbaka mer än vad vi gör ikväll. Men man njuter där minuterna innan jag släpper och sen, för innan matchen börjar. Sen är det svårare under matchen, men det är som vanligt, man får jäkla energi. Det tror jag syntes i första perioden. Då är inne på det med fullt fokus framåt och stort revanschug, förstår jag, tankar på tisdagen. Ja, jag hoppas ingen är upp, för det har inte gjort det i alla fall och det ska ingen göra, utan vi tar en match i taget här och vinner vi nästa så då börjar de känna pressen och då kan allt hända. Linus, vi lämnar HVT med förlust 3-6. Hur tungt är det just nu? Nej, men det är klart att det var inte vad vi trodde och ville. Tycker vi ändå spelar bra, men vi gör inte tillräckligt med mål på våra chanser och de får ju komma i sina omställningar. Man gör väl 3 eller 4 där. Så att, ja, det är surt som fan, såklart. Känns framförallt som första och andra perioden skiljer sig mycket åt. Vi har en stark första period, vad ser att vi är rätt just där? Ja, nej, men alltså, vi är överallt, men samtidigt så är vi där i andra perioden också. Men det blir, de får ju kontra in i målen, vi tappar gubbar. Så att, och vi vill ju framåt och vi vill ju göra mål och vi vill vinna matchen och det är väl ganska naturligt, men vi får lite att snickra på, men först till 4. Ja, för det är inte över en ny match på tisdag. Tankar på det och perioden fram till dess? Vida klopparna har laddat batterierna och sen vinner eller försvinner. Och avslutningsvis, kollar vi på inramningen så var det ju ett fantastiskt tifo från JK Tifo innan matchen där du involverade. Hur ser du på hela inramningen? Nej, jag vet inte vad jag ska säga. Det är oerhört rörd faktiskt. Det är nog bland det häftigaste jag varit med om.